Sen kan jag tänka mig att det sitter de här som är lite lugnare ikväll. Och det är ju de som redan har vunnit en guldbagge tidigare. Som till exempel Lena Endre. Härliga Lena Endre. Filmstjärna, Dramaten skådespelerska. Milf. Allt i ett. Det är en komplimang. Det betyder mothers are like to... Det, och...